Han säger, välj din Magister Folin CP-dator, säger han till mig. Vet du, ska jag säga till Voice vad du håller på med, Simon? Jag heter fortfarande Isak. Ja, men vi är på väg in till dig nu. Vi går in nu i portalen. Och ett, Nej, jag var med. två, tre. Nej! Nu vinner. Va? Nej, det väntar. Oh, vi spånar det här. Simon, är du inne? Ja. Och jag ser inte dig, du är helt osynlig. Har du börjat livestreama? Ja. Jag ser det, ser du mig? Jag hjälper. Nej, jag ser inte dig. Okej, vänta, okej, logga ut. Ja, jag går in. Jag måste restarta gamet. Fuck! Isak, du måste ha jättebra saker för att gå in där. Nej, det måste jag inte. Jo, för du kommer dö annars. Kom Vet igen, du lilla vilken gång? Minecraft! Kom igen, Minecraft. Vänta, springer jag i Simons grotta nu? Ja, det gör jag. Jag har tagit ut en Isak, sån. är du på väg in till portalen? Ja, men jag hittar inte vägen. Ja, men vi har, alltså, du spelar ju aldrig på den här så du kommer inte få ta någon XP. Och jag gillar inte alls nya kraft att kunna. Att kunna. Oh, du fick den, du Ja. fick den. Han kan ju skjuta eld, måste jag säga. Ah, fuck. Vart är portalen? Vi är mitt inne så vi kan hjälpa dig tyvärr. Jag håller på det här. Jag börjar gräva mig upp, eller bygga mig upp till ett torn. Ett med järn eller? Va? Ett med järn eller? Det gör ni två. Så, jag fick ett. Jag tar det där. Jag kommer dö. Ta lite notch apple. Jag tar det in igen. Va? Jag har 2 HP. Hur kommer man härifrån så lite där? Du måste döda en du. Jag tar lite strafe potion. Det är en kvar tror jag. Är det bara en kvar? Jag tror det. Oj, jag fick en! Nej, det är en kvar, det är en kvar här uppe. Oj, du fick den! Det är en kvar. Du har startat din live va? Ja, tror jag. Hoppas jag. Ja, men det är bara en kvar, det är bara en kvar. Lagga här. Va? Lagga här. Är du också här inne? Ja, det måste jag bara klicka va? Ja, men... Ajajaj, den gjorde ju ont. Ja. Du ska inte gå in. Nej! Fuck! Han har skjutit ner mig från en hög pelare.
Varför? Voice it, alltså, ta ingen XP. Kan du lova det? Nej, jag får inte kämpa för att du spelar inte alls här. Jag tog det, Menar ni när jag dödar draken? Ja, ta ingen XP då. Jag är uppe, jag står på torn, alla är tagna. Aj. Jag står och slår honom. Håller på. Alltså, vi fick ner halva hoppet. Mm. Vad är det, mamma? Ja. Jag vet inte. Varför gör ni det? För att du kan hänga ändå med sig. Att jag kommer. Var är han? Han är i mitten. Stå! Jag tar den strain. Aj. Jag är i mitten. Men vart är det? Jag får ingen extra alls. Men. Det är den död då? Är den död? Eller? Ja. Men det är en kvar. Eller draken död? Oh, där borta är portalen, jag ser den. Men. Jag glömde facklor, men. Ni försöker. Kan ni försöka hitta mina saker, eller? Vart dog du? Jag flög en bra bit, jag vet inte riktigt. Typ på någon kant av ön. Men jag ska ha tagget. Ska ha tagget. Akta bakom! Nu har vi klarat spelet. Alltså, du lockar bort till fler och fler. Nej, vi ska inte in där. Här borta är den andra portalen. Vi måste ha Ender Pearls. Häng efter mig. Vänta, men vi ska ta enkelt, va? Ja, gör det. Jag ska spara det. Ja, spara det där. Här borta är den här portalen, du vet att man går in. Ska gå in där nu? Ja, vi bygger upp oss. Jag dog precis på kanten så typ ingenting är kvar. Fick mig en pickaxe och ett fishing rod. Hade du med ett fishing rod? Ja, jag tog med mig så jag hade. Och sen en massa bröd försvann också. Nej, som ett färdigt. Får jag hoppa ner eller? Förresten, hur tar ni ägget sen? Alltså, vi ska inte ta det nu. Vi ska jag ta kastar sen. In en enderpearl. Okej. Okay. Oh, jag landade. Oh, här är sån här. Awesome.
Kan man hoppa ner på talen? Ja, då kommer du. Vänta, jag skriver bara koordinaterna. Kommer med där då? Till portal här, Simon. Vad sa du? Det är en till portal här. Ja, men det men kan ta det lite lugnt. Jag gör det, alltså det viktiga jobbet. Nu är det att oj, nu får vi inte kolla dem i ögonen än, det men sen. Ja, så just det, trots upp snart en halvtimme. Ja, det. Ja, men kom Simon, det räcker så. Jag har ögonen här. Jag fixar att man kan gå in på Trox med 1.8 till 1.11.2. Men Simon, där ser du en till portal. Ja. Var går den? Hem. Går den hem? Men det är en till portal där borta. Alla går hem. Ja. Och vi, nu springer vi och letar efter tempel, va? Ja. Det är säkert kvar. Ja. Där borta är en till portal hem. Ja. Men jag skrev i alla fall koordinaterna till. Alltså det finns väldigt många. Du följer efter mig, va? Nej, jag är på en annan. Jag har katten ändå kvar. Vart är du? Du har inte katten, för då skulle åka ner i The Void. Men jag är inte där åt. Men vart är du? Jag är bakom dig. Där. Vi går över till den här ön här borta. Ja, för inget kan egentligen döda oss. Jo, ändå med. Men vågar vi kasta in det på? Alltså, vi tar oss säkra. Har du många ändå på? Nej, men det är lätt att få. Vi har ju ändå med här. Jag kastar henne. Vill du kasta henne? Här klarar man det, va? Troligtvis. Nej, den här var inte så stor. Vänta, ska vi forma lite endermans bara? Ja. Ska jag vänta? Vänta. Sen jag bara tittar med ögonen. Men vänta, kan du bygga en, alltså, en egen? Jag har nästan varit död. Ja, men han har bara gått upp några subs, typ 6-7 stycken. Det var någon som raidade honom. Var det talet? Nej, det var någon som raidade honom. Ja, men var det talet? Var det trollet som raidade honom? Va? Var det trollet som raidade honom? Var det? Någon bonde. Edde. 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 Oj, vad de har rivit sitt hus. Alltså jag har, alltså, jag tror att jag behöver farma så mycket mer nu. Det här kändes som det. Jag ska bara döda av det här. Så, nu har jag dött av dem som är här med. Här är det där, så sticker vi. Jag vet
kom in och jag bara, oj vad ni river. Och sen så skrev Elliot, vi flyttar sakerna först, punkt, punkt, punkt. Och då ska Noah fatta. Vad ska vi då? Ska han fatta? Jag bara, ska jag jag var ny Enderpearl, så jag behöver med fler. Hallå. Jag har 45 levlar. Jag har 52. Ja. Fem av två. Ja. Borde att du inte fick en XP. Nej, men det var alls mycket där. Du låg kanske i varandra. Nu har jag... Jag har två stackar och en halv. En pärl. Vill du ha en stack? Vänta. Oj, förlåt. Vi dödar bara de här. Ja. Men sen så där är fel värld. Alltså det är fel ställe. Va? Jag är inte fel ställe om... Ja. Nej, nu ska vi börja spela för någon annan på Skype. Styr på M, eller på M, Noahs MC, eller SMP. Men... Oh, vi går över den här stora ön där. Ah, jag har inte så jättemycket chunkloader, för jag har klarat av så mycket så att du får visa vart det är. Jag tror att han kommer ringa mig, hej då. Hej då. Unge. Hur här skulle det bli utan jag, slog med den nu? Jag skulle börja ragea. Och du skulle bli spannad på min server. Även om det var olycktändelse? Ja, men jag tror inte du gör det nu. Nej. Du, alltså, vill du bli spannad på min server eller? Jag står till och med på avstånd så jag inte har chans att göra det. Mm, och så skjuter en pil. Jag glömde raketerna, men... Det gör inget. Vi ska bara hitta en elytra så drar vi hem. Eller två elytras. Ja. Shulkerbox måste vi hitta. Ja. Har du slut på blad? Nej, jag har lite. Jag har också. Jag har mycket kvar. Jag har en dragon breath. Ja. Jag har tre. Jag tog dem, alltså det får man... Det är hans drakeld. Är de rare? Vad gör man av dem? Jag tror att man typ kan göra här starka brygder av dem. Alltså jag tror att det är brygder. Mm. För man kan inte dricka dem. Nej, tror du att du vill dricka det? Alltså, man, om man står i det så förlorar man hur mycket kroppen som är. Så ja. Du vill dricka det. Är jag nära? Ja. Jag är skit, jag kastar, jag bygger. Ja, du kastar, då kastar jag också. Det är till de ser något tempel. Ja, men inte vi går alltså. Men alltså att döda ändå draken har blivit mycket lättare. Ja, det känns som det. Ja, alltså draken har gjort svårare. Men alltså jag behövde ju egentligen inte ha fäddefaren på mina skor. För han puttade aldrig, alltså det, han kanske puttade ut med fem block max. Han puttade ut mig. Här är det massa portaler. Är du efter? Men i alla fall... Men ska vi fortsätta leta på den här? Vadå? Alltså leta här. Ja, vad är du? Det är ju här de finns. Ja, otroligtvis på de stora öarna. Här kommer en till då. Vi går rakt över här. Oh, jag ser ett skepp! Jag ser ett torn! Ser du tempel? Ja! Bang efter! Är det en båt? Finns det en båt? Det är jättestort! Okej, det här måste vi verkligen ta tillsammans. Jag ser ingen båt, men... Oh! Det är en båt! Okej.
Vem ska få i light run? Jag. Ja. Men vi ska hitta två stycken light rolls. Ja, men vi ska med springa, men ska jag ta den första? Ja, om här nere Shulkers. Okej, vänta, får jag... Okej, vänta på mig. Okej. Skjuta. Ta den andra. Fuck. Jag åker uppåt. Är det där? Jag fick Shulkers sak. Åh, bra. Akta, med. Jag gick in. Jag behöver bara att ta upp det. Ja. Kom med. Är det där? Det är roliga de sidor. Men ta inte båten först. Nej, men jag är här på vägen. Hjälp mig, jag buggar. Aha! Det är någon mer någonstans. Nej. Jag kör. Fitt. Måste sätta. Jag kommer dö alltså. Shulker box. Vart är du? Jag är inne. Vart inne? Inne på... Gör det. Upp fort. Jag kommer dö alltså. Jag har inte heller så mycket. Jag måste ju ringa mig. Ja, men... Ja, jag överlevde. Jag har, vad heter det? Alltså, jag kan göra en och en halv kärleksbox. Ja, men jag kan också göra snart. Ingen. Fuck. Det är någon till här någonstans. Där är det fylla. Jag går ner. Hittar du en chest där någonstans? Nej. Inte nu. Fuck. Jag trillade ner. Det här kan ta sig en lilla stund. Ja, men vi hittade i alla fall ett skepp. Och här måste man helst inte hålla koll på koordinaterna. Nej. Så, den måste jag göra. Hålla koll på landet. Aj. Via saker. Ja. Men vi delar väl fortfarande på lootet. Ja. Jag kommer dö liksom. Fuck. Vart är du? Jag är på väg upp i något torn här. Jag har inte hittat någon ender chest. Inte med mig. Jag kan göra två shulkerbox. Ja, jag kan ju snart göra en. Okej, jag är i det farliga rummet.
Ska jag gå till båten eller? Ja, så tar jag hand om de här kölkeboxen som håller på att döda mig bara. Kan vi dela på såna? Vad sa du? Kölkeboxen. Vad tror du? Ja. Skulle du dela upp allt loot? Ja. Och loot har faktiskt till loot. Jag vet inte, jag måste bara gå på toa. Nej, men inte nu. Jag ska göra det. Nej, det var inget skepp, ser du. Vad är det? Nej, jag lättar gamet, gör det då. Så om du inte vill, jag måste bara gå på toa. Ja, jag måste också. Be right back. Jag tror jag avslutar liven här, så hörs vi nästa. Så vi hörs. Hej då.